Ja, välkomna. Jag är fruktansvärt glad för att vara samman med er idag. Och jag skulle starta det här lite att ställa er en enkel fråga. Gillar ni er själv? Ja, ja, jag gillar mig själv. Jag är lika, ja. Jag ska introducera er för en liten idé jag har. FSP. Gillar du henne? Kan du säga det åt henne? Ja, jag gillar det, jag gillar det, jag gillar det. Ja, jag gillar det. Ja, det är fruktansvärt fantastiskt. Ja, familjetjänsten är fruktansvärt viktigt. Man kan lunta sig in på en familj och känna att jag känner mig trygg bredvid dig. Jag tillhör dig och du tillhör mig. Jag tillhör dig, ja, du tillhör mig. Jag faller lite bakåt. Kan ni göra det här med varandra? Falla lite bakåt. Känna hur det känns. Om ni litar på varandra. Var det faller jag? Och jag gillar det här. Ingenrikes affärbanken, Ingenrike Hadland, det ska ni känna att det är er familj. Och det här P står för program. Vi ska dyrka den här familjkänslan inom Sparbanken igen. Och vi ska känna att det är min familj. Ja, min kona försvinner. Barnen flyttar ut när jag blir gammal nog. Föräldrarna, de dör. Men Sparbanken igen består. Det är det enda vi kan lita på är att människor kommer att behöva lån till er bolig. Och det kommer till komma till er att söka lån härifrån in i evigheten. We are family. Ja, kan vi säga det? We are family. Ja, händer det i världen? Ja, ja, ja. We are family. Brothers and my sisters with me. We are family. Ja, det är mycket bra. Ja, tack så mycket. Nu kan ni klappa er själva. Åh, gud, det var deilig å bli kvitt han svensken. Ble det litt rett en time og et kvarter med han, da blir jeg manisk. Men han er god på sparkeregene da. Nei, hvem er så jeg? Jeg heter Anders Tangen. Jeg er fra Gjøvik, Gjøvik utenfor Hunndalen. Jeg er fra Hunndalen utenfor Gjøvik. Det er it's all in the hugo. Hvordan vi stiller oss til de endringene som skjer uansett. Om du står på huet og synger «Ja, vi elsker», så kommer det til å skje endringer. Og en endring, det er helt naturlig. Hvis vi skulle tenke at det ikke skulle ha endring, da måtte vi ha et intergalaktisk møte i hele universet og finne ut «Ja, nå har egentlig alle intelligente vesene egentlig finnet på at vi skal stoppe tida». Så vi må finne ut hvilket tidspunkt vi skal låse tida på. Skal vi låse tida til klokka 9, sånn at vi får en evighet med Hans Petter Jakobsen på 9-timen? Eller skal vi låse tida til klokka 11 på kvelden, sånn at vi alltid har klokka 11 på kvelden, alltid sitter og er så småtrøtte? Eller skal vi låse tida på midt på dagen? Da er vi alltid på jobb, altså. Det er ulempen. Da kommer vi aldri hjem fra jobb. Skal vi låse vinteren eller sommeren, eller jeg vet ikke. Det er helt umulig, selvfølgelig, å låse et tidspunkt. Endringer skjer med eller uten deg. Det er min påstand. Uten omstillinger og uten endringer i folks liv, så hadde de ikke vært arbeidsløse. Tror jeg, nesten hele gjengen. Fordi det lever av mye endringer i folks liv. Folk bytter jobb, får nye lønnskonti, de skal ha lån, for de skal flytte. Og så er det sånn, hvordan oppfører jeg meg mot andre? For jeg har en påstand til, og det er at jeg blir til i møte med deg. For jeg blir faktisk til i møte med deg. Og dette foredraget blir så bra som dere også vil at det skal bli.